Välkomna tillbaka till en ny episod av My Player. Jag tänkte börja episoden och säga tack så mycket till alla som kom med till morgonstreamen. Det var lite tidigt, jag vet, men det var över 100 personer som kom, som dök upp, och jag var väldigt glad över det. Det trodde jag verkligen inte. På streamen hann vi med och spela en match mot HIF, och vi vann den i Svenska Cupen, så vi går vidare där. Vi spelade 0-0 mot Hammarby, 2-0 mot ÖSK, och Christian var tvåmålsskytt här. De som kom på streamen såg det där. Vi vann mot Åtvidaberg 4-1. Och vi spelade även, dessa två spelade vi inte, det var landslagsmatcher där jag inte blev uttagen. Och en semifinal här mot AIK där vi vann 2-1, så vi ska faktiskt spela final mot Elfsborg. Och i denna episoden, nej, i denna episoden kanske vi inte hinner med att spela den matchen, men ja, så ser det ut. En annan sak som vi gjorde på streamen var att raka Christian till slut, så han är finrakad nu. Och han har även nya skor på sig, jag tror det är de skorna som Ronaldo har på sig. Så nu kör vi! En allsvensk match mellan Helsingborg IF och IFK Göteborg. Senast dessa två lag möttes var i streamen, och vi slog ut HIF i Svenska Cupen. Så de vill säkert ha revansch mot IFK Göteborg. Nej. Jobbig boll. Helsingborg! Oh, vad nära. Bra räddat. Nej, Helsingborg. Aj, aj, aj. Bra räddat där. Bra där. Christian! Vilket mål. Jag trodde jag skulle tappa bollen där. Wow. Försökte hålla mig onside där. Och det var jag, men jag trodde jag skulle tappa bollen här. Men nej, det gjorde jag inte. Tack och lov. Där har vi mannen himself, Christian Eid. 4 mål i allsvenskan nu. Har inlett målskyttet i den 70:e minuten. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Passningsspel. Det var ett riktigt fint passningsspel. Det ledde fram till killen där vid straffområdet. Och han skjuter i den. Skjuter i mål och kvitterar för Helsingborg. En pass till mig. Flytta på dig. Finess! Oh! Vad hände? Straff! Yes! Här ska vi se. Va? Jag vet inte om han tar ut mig efter skottet. Men vi har en straff nu. Kom igen, Christian. Höger upp. Höger upp. Bra där. Krille fixar 2-1. Vilken seger. Gå och krama om dina spelare. Kolla fansen där. Nej, inte de där. De där ser sura ut. Det verkar vara Helsingborg fans. Men bakom det här målet så har vi borta fansen. Och Christian gör ett 2-1 med den straffen. Där har vi IFK Göteborgs fans. Vad nice. 2-1 slutar den här matchen. Christian blir alltså tvåmålsskytt, och han fixar båda målen för IFK Göteborg. Och jag leder dem till 3 poäng. Då så, mina damer och herrar, har vi Europa League. Vi ska möta Sampdoria från Italien. Och det är, jag tror, Christians första Europa League-match, så det ska bli intressant att se. Det står player to watch, 2 goals in the previous match, Christian Eid. Han är on fire. Ska vi gå på en dribbling? Helt själv. Vi behöver inte IFK. Helt själv, kolla Christian. Han gör det själv. Flytta på er, jag ska gå på skott också. Nej. Åh, oh, det är redan, nej! Hur kunde du inte ta returen? Christian! Oh, bra spelat IFK Göteborg. Och Sampdoria med ett skott går ut. Den bollen är fantastisk. Skicka in den då. Skicka in den! Nej! Om vi hade stor huvud hade han gjort mål där. För det huvudet missar inte bollen. Nu kör IFK Göteborg. Han är nästan fri. Förstärkning kommer nu. Skott kommer! Studsa på en. Bra. Grå! Gå, Krille! Finess! Åh, det blockades. Ja, men du kan inte klacka där om du inte ens kan klacka. Varför klackar man då? Denna matchen slutade 0-0. Och det var väldigt nära att jag kunde få ett mål, men det fick vi inte. Och därför blir det mållöst i denna matchen. Jag blir alltså inte uttagen för att spela nästa match mot BK Häcken, ett annat lag från Göteborg. Och det är Boman, Storöve och Riski som gör mål. Så roligt att Boman, Storöve gör mål. Det är kul. Mina damer och herrar, en regnig dag i Sverige.
Och detta är alltså finalen i Svenska Cupen där IFK Göteborg möter IF Elfsborg. Det ska bli intressant. Ska Christian kunna ta sin första trofé i karriären, så blir det i denna matchen alltså. Här kan ni se uppställningen, eller uppställningen lite utan tabellen, eller vad ska man säga. Det är alltså utslagstävlingen där IFK Göteborg har lyckats ta sig ända fram till finalen. Och ja, ska vi se om Christian ska kunna fixa som sagt denna trofén. Och gissa vem som är tillbaka i startelvan. Jo, vi har Storhöve och Christian på topp. Vilken boll! Hallå, varför är det sån yta här? Christian, vänsterfot! Stolpen! Stolpen, nej! Christian kunde avgjort, eller ja, i alla fall gett en stor fördel för IFK Göteborg. Den träffar stolpe. Krille! Få bollen där, kom igen! Go, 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 go! Närmaste hörnan, finess! Nej, jag träffar stolpe igen! Hur är det möjligt? Ja, oh, men jag har fått två stolpträffar. Vilka lägen jag har fått! Och om vi förlorar den här matchen så är det nästan mitt fel. Storhöve är på boll, han passar den. Lägger det till mig! Åh, finess! Stolpe in! Yes! Jag trodde det skulle bli stolpe ut, jag hade blivit så sur. Helt seriöst. Passningsspelet kommer dit, till Krille. Och så är det vänsterfoten. Åh, stolpe in, så fantastiskt. Utsökt! Väldigt fint där. De har fortfarande boll, Christian hjälper till försvaret. Vi kan sitta inte vinna bollen helt. Jo, det gör han. Kom igen, Storhöve! Okej, det gör inget. Ja, men ni förstörde hela kontringen. Nej, Storhöve! Han blev utbytt. Kolla vad stort huvud han har jämfört med den killen. Han blev utbytt, det var ju tråkigt. Det var jättekul med honom. Det är väldigt trögt i andra halvlek. Ingenting händer nästan. Vilken boll. Åh, Christian, det där är vackert. Det där är för vackert. Skott fint här också. Christian ska göra det själv. Två mål! Två mål mot Christian alltså. Det är fantastiskt. Vilken kille. Han avgör den här finalen tydligen. Alltså man vet aldrig med EA. De kan komma tillbaka på en minut. Men 2-0 för IFK Göteborg. Och det är väldigt stor chans att vi tar hem denna segern. Kolla Christian. Som om han spelar kant. Han är anfallare. Men han är så bra alltså. Riktigt grym är han. Verkar som Bayrami ska ta den. Eller är det Anders Svensson? Är det Bayrami? Han går på skott och det blir väldigt bra. Jag har gjort mitt. Jag ska promenera tillbaka till min planhalva. Och där går slutsignalen. IFK Göteborg. Svenska cupmästare alltså. Och det är en man som kommer vara med i tidningen överallt. Imorgon. Christian är i tvåmålsskytt i denna finalen. Otroligt. Stackaren efter förlusten i försäsongsturneringen där jag fick ta straffen och jag missade. Så kommer jag tillbaka ännu starkare och får revansch alltså. Första trofén för den mäktige Christian Eid. Ja, det är väldigt fina scener här i Sverige. Jag vet inte vad det är, Göteborg, låt oss låtsas att det är Göteborg. Här har vi, jag vet inte vem det är, men det är Christian där. Det är det som är relevant. Och den trofén är väldigt, väldigt fin. Och där har vi dem. IFK Göteborg, Svenska cupmästare 2015. Ah, jag får alltså gåshud. Det är otroligt fint. Där har vi det, 74 overall är jag till och med. Växer så snabbt. Och ja, mästaren som leder IFK Göteborg till denna seger. Otroligt bra jobbat Christian. Hoppas ni tyckte om denna episoden. Jag vill tacka er för det och tacka även alla som kom på min stream igen. Och ja, det kommer inte komma ut en mer episod denna veckan. Utan ni får, vi får se fram emot nästa stream som är på söndag. Då tackar jag för mig. Ge gärna videon en like om ni tyckte om det. Det var en otroligt rolig video att spela in faktiskt. Och vi syns alltså på jakten på Zlatan eller på streamen på söndag. Ha det gött!
Fille, han är felfotad. Han är felfotad. Finnes, gör det! Yes! Allsvensk debut! Mål för Christian Ej! Vi har den inre talangen här. När jag får boll här så ser jag att han i Elfsborgsförsvararen. Han står lite fel, han vänder sig om lite konstigt och tappar balans. Och det får man inte, det har man inte råd med att göra när Christian har boll. Han är så snabb och explosiv.